Sofia Dobrela Jurgrecka. Som trea, Edmarie Leon Burgos. Som tvåa, Daniel Kelly. Och som etta, Emmy Sekura. Vi har domare på bord nummer två. Det är Joakim Rud och Per Lillman. Domare på bord nummer ett idag matchen, Benny Sandmo och Lina Svensson. Och hemmalaget ställer upp i följande som nummer fem, Noah Svensson. Nummer fyra, Jenny Edvinsson. Nummer tre, Agnes Svensson. Som nummer två, Anja Hedén. Och som nummer ett, Alma Röse. I Superettan för herrar så är det match mellan Eskilstuna BTK och hemmalaget Halmstad. Och gästerna Eskilstuna ställer upp med följande gäng. Som nummer fem, David Björklund. Som nummer fyra, Kai Lamm. Nummer tre, Balas Leif. Nummer två, William Bergenblock. Och som etta, Charlie Karlsson. Vi har domare i Superettan-matchen och där ser vi Olle Nilsson och Erling Karlsson. Och hemmalaget ställer upp idag enligt följande som nummer fem, Hugo Nylén. Nummer fyra, Martin Fröset. Som nummer tre, Noah Dahlström. Som nummer två, Emil Jonsson. Och som etta i hemmalaget, Isak Alfredsson. Då ska vi snart dra igång matcherna. Och vi har följande singlar som drar igång de olika lagmatcherna. I dammatchen så på bord nummer ett kommer vi se Alma Röse som möter Emmy Sekura. Och på bord nummer två där spelar Anja Hedén hemmalaget mot Edmarie Leon Burgos för IK Juno. I Superettan matchen för herrar, där har vi på bord nummer ett Isak Alfredsson mot William Bergenblock. Och på bord nummer två Martin Fröset mot Balas Leif. Det är de första individuella matcherna i respektive lagmatch. Precis som igår så har vi vår kiosk utanför entrén. Så det är bara att passa på när ni känner er sugna att gästa Mikael och Gertrud i vår kiosk som är utanför entrén. Och vi önskar alla lagen lycka till i dagens matcher. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
paus i herrarnas superettan. Efter 4 matcher så är det 3-1-ledning för gästerna Eskilstuna. Och samma ställning är det i dammatchen. Där är det 3-1 till hemmalaget efter 4 matcher. Passa gärna på och besök vår kiosk utanför entrén. Handla lite smått och gott. Som sagt var, 3-1 till Eskilstuna i superettan och 3-1 till Halmstad i damernas tidsliga.
Thank you.
fondbubblarna. Allora. Du ser att det är något nytt. Detta är inte det. Vi gratulerar Eskilstuna BK till seger i Superettan mot Halmstad. Slutsiffrorna blev 6-1 till Eskilstuna. Och snart ska vi köra igång dubbeln i damernas pingisliga. Och där kommer vi att få se för hemmalaget Alma Röse och Anja Hennén. Och för Iko Juno, Emmy Sekura och Daniel Kelly. Snart dags för dubbel och ställningen i lagmatchen där är 4-2 för hemmalaget.
ett vinst i dubbelmatchen i tre raka set, så går Halmstad BK upp till en 5-2-ledning i lagmatchen. Inför de tre sista singlarna. 5-2 till Halmstad. Snart ska det avgöras.
Vad sa du? Jag vet inte. Joakim sa också det. Det är bättre att köra igång. Okay, I'm going to start.
Jan Hedén. Avgör lagmatchen. Det blir en 6-2 vinst för Halte BK mot IK Juno. Vi tackar publiken för visat intresse idag och påminner om att imorgon kväll så är det match i tingsligan för herrar. Då är ni välkomna tillbaka. Tack för ert stöd idag. Oh.